Hallå. Jo, jag tävlade helgen som var, körde styrkelyft, Svealandsmästerskapen, gjorde 200 kilo knäböj, 217,5 kilo i bänkpress och 232 kilo i marklyft. Tävlingen kan man se på YouTube, man kan läsa om den på min hemsida bänkpress.nu. Och det finns väl mycket man kan säga om tävlingen, men det var de vikterna jag gjorde. Fanns väl något mer i böjen, något till i bänken, men framförallt fanns det väl ganska mycket mer i marklyft. Marklyftet hoppade vid 40 kilo för placering, så vi lastade upp alltså på 272,5 kilo i sista. Då kan man tänka, vad dumt det var. Ja, det var det, men det var det bra. Det vart en total på 650 kilo. Mitt mål är att slå den här totalen och göra 710 kilo om sådär en 5,5 vecka från nu, den 22 oktober någonstans där. Jag började mobila en vecka från träningen nu efter tävlingen för att sen kunna träna på hårt i ungefär då 4 veckor, för man räknar med att sista veckan blir lite sparsammare med träning, så 4-5 veckors träning blir det, och jag vill få upp min total 60 kilo. Träningen jag kommer bedriva är kanske inte, det är svårt att säga, men hade det varit ett enda målet med den här träningen fram till tävlingen, hade det huvudsakliga enda målet varit att bara få upp totalen, då hade träningen kanske sett annorlunda ut. Men det jag huvudsakligen ute efter är att träna ett nytt träningssätt, nya principer. Och som tur är så har jag tävlingar som faller bra i tiden för att testa då vad resultatet av det här kan bli. Jag kommer träna HIIT-träning, som man kallar då High Intensity Training, som kommer från Arthur Jones egentligen, och som är fadern av Nautilus och Nautilusgymmen. Och sen har den här träningsmodellen populariserats och tagits vidare och avancerats av då Mike Menzer, Dorian Yates, och så har jag gjort en twist på det till då styrkelyft, så jag kan använda det här. Och jag tycker att det är kul att testa, och jag har håller på med det här redan i somras, inte i bänkpressen men i min andra träning, så från i maj, juni någonstans egentligen. Och det har varit kul, jag gillar att testa, och det är, jag tror väldigt mycket på högvolym, jag tror väldigt mycket på den träning jag har sysslat med, men det jag tror är ett problem med högvolym att när man hela tiden jagar mer, så blir det väldigt svårt att man måste cykla om det någonstans och börja om, och jag ser det här som ett sätt att börja om och sen lägga på det man behöver, när man behöver, mer eller mindre. Vill man träna, följa samma träning som mig, följa samma program, dessutom kunna få feedback på hur träningen går, vad man kanske ska göra annorlunda, vad man kanske ska få teknisk feedback, vad man ska tänka annorlunda i övningar och utföranden och så, så kan man göra det ifall man blir guldmedlem på bänkpress.nu. Då följer man liksom samma principer, samma program som jag gör, och får möjligheter att få feedback direkt från mig och på det. Dessutom så får man tillgång till hur kommer man kunna följa min träning, hur den går i journal, i videos, man får tillgång till andra träningsjournaler, man får tillgång till artiklar och mycket, mycket mer då som medlem, och rabattkoder och annat. Man kan säga att det här är skillnad, det här är inte att bli coachad. Det här är mellantinget mellan att köpa ett färdigt program och bli coachad. För blir du coachad, då kan jag skriva ett helt eget program som är det vi sätter liksom efter vissa behov du har och så vidare. Här är istället så att vi kommer utgå från det här programmet och kanske ändringar därifrån. Små ändringar som går att justera enkelt, där du får, jag säger vad du ska tänka på. Kanske ersätta en övning mot en annan, kanske lägga till en övning eller ta bort en övning och sådana saker. Så kommer det se ut. Priset för det är 500 kronor, där blir man prenumerant då på bänkpress.nu, och när det här programmet är slut kommer ett annat löpa vidare, och man kan se upp den prenumerationen när man vill. Så det är något för de som är intresserade. Några stycken ska haka på den här träningen, och jag börjar måndag den 18 september. Kan man inte börja då, eller vill man till och med börja nu, så kan man börja nu. Men kan man inte börja då utan börja senare, då gör man det, men man kommer kunna liksom köra på samma ändå löpande. Så jag tycker det ska bli kul. Jag brukar det, men det händer ofta efter en längre satsning, så lägger jag om träningen, tränar ofta lite mindre. Och i fjol hade jag ett liknande projekt som det här, som heter Bult-projektet. Programmet från det är på väg att komma ut, samt ett annat bänkpressprogram. Varför det inte har kommit ut än, det är inte för aktivt håll på det, utan det är för att saker behöver snyggas till för att paketera det här, för att konsumenten som kan tänka köpa det ska det vara så enkelt och förståeligt för som möjligt att ta sig igenom och alltihopa. Så det är detaljer
som det ligger och filar på nu för att få ut det. Men det kommer också för den som sitter och väntar och är betydligt mer intresserad av det. Men med det här programmet så kommer det mycket information kring runt. Man kommer få se vad mina tankar och idéer och alltihopa runt det där. Och sen då givetvis på vägen åt det här så jagar jag fortfarande med 300 kilo marklyft. Så det kommer ut någon video på väg mot nästa tävling. På någon markpass, kanske två. Och sen några andra pass i vanlig ordning. Men vill man se all min träning så är det fortfarande som så. Då blir man medlem. Bronspaketet heter det på bankpress.nu. Och då får man tillgång till min träningsjournal och de träningsvideos som också kommer ut. När de kommer ut då till träningspass. Så det är så min träning kommer se ut. Jag kommer också syssla med viss konditionsträning och dietande vill jag inte säga. Jag väger 93,7 kilo, 93,6 kilo i morse till och med. Vart en liten efter tävlingen där, stack vikten upp lite, men när den kommer ner tillbaka igen och försöka faktiskt gå runt och väga i min viktklass till vardags. Så jag har liksom gått ner nu från 112,5 till då snart 92 och ligger där och jag vill gå ner lite till. Så det är också, jag har ändå lyckats med att dra ner mig ungefär 20 kilo och vara stabil där nu på tid, att det inte har liksom reboundat upp. Och det, så det är också någonting lite vad jag äter och sånt kan jag väl dela med för de som är nyfikna. Man har också Q&A-möjligheter ifall man och sånt och ställa frågor i övrigt. Men lite det och samma sak. Man håller på med konditionsträning beroende på vilken grad konditionsträning man håller på med, så kommer jag dela med mig av det också där för er som hakar på programmet och hur jag springer, när jag springer, hur jag tänker med min löpning runt och annan konditionsträning som jag också kommer syssla med. Men det var det om min träning nu, och för er som är intresserade så hoppas jag att vi ses där på i den 18 september när träningen börjar. Men tills dess så kommer det komma ut här på YouTube när jag har gjort ett pass i marklyft och lite kring där, bänkpress och annat och podcastvis och sånt i vanlig ordning. Men ja, vi säger så, hej!